sådär ab slides. Och så det ser de jävla mycket roligt. Men det här ska alltså träna magmusklerna. Och det har inte jag några. Man skulle vilja ha ett sexpack. Just nu har jag bara ett storpack. Familjepack. Så med grejen är att man ska alltså rulla den här framåt. Och så ska man gå tillbaka. Men det grejen det går inte så bra om man skrattar samtidigt. Okej. Okej. Det jobbiga är att jag har redan gjort det här lite grann. Därför att jag har lika mycket energi kvar. Man kommer hit, då känner man bara att man biter sig. Det är kokt spaghetti. Men nu är bara fortsätta. Det här är nog väldigt fult. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga mer. Har du inga fler träningstips? Jo, det är klart det är fler träningstips. Ja, men de tar vi inte idag. Det är slut för idag.